Varje exponential ekvationer så här får man. Möjligtvis så har man variabler med någon av de här siffrorna istället. Men liksom här har vi en koefficient framför ett, eller liksom en konstant som man multiplicerar en potens med. Vi har en jobbig bas och vi har en faktor här uppe i exponenten också. Det första man vill göra är att få den här delen. Ska vi se om man kan få den. Den delen vill man ha själv. Mm. Uppdela med, med 200. Jag får fan på att lära mig den här pallan. 0,7 upphöjt till 14x. X lika med 38 delat med 200. Och det kan vara variabler här med i värsta fall. Liksom. Men jag har kvar de variablerna. Nästa steg är att få ut den här grejen här uppifrån. För jag har x:et här. Där, jättefint. Så först måste vi ta logaritmen för att få ut den grejen. Så har vi logaritmen av vänsterledet. 0,7 upphöjt till 14x. Logaritmen för vänster, högerledet. 38 delat med 200. Och då finns den här fiffiga regeln. Logaritmregeln som säger att om vi har en potens som vi tar logaritmen för, så kan vi ta den här exponenten här uppe och flytta den utanför. Och det finns ett rätt så fiffigt sätt att visa att man får göra så, men det tänker jag inte gå in på nu. Så alltså 14x gånger logaritmen för 0,7 är lika med logaritmen för 38 delat med 200. Och det här ser jättejobbigt ut, men det är bara tal. Så det här är tal, det här är tal. Så här står det 14x gånger någonting är lika med någonting annat. Och då kan vi bara dela lite grann och få ut att x är lika med, ska vi se, vi ska dela med 14. Så det här har vi, den grejen här har vi nämnaren, täljaren. Logaritmen för 38 200 delar. Det kan man förkorta om man vill det. Men det blir inte så. Delar med 14 gånger logaritmen för 0,7. Då får man reda på sig räkna på ett exempel.